Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Och då har de cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i dagens tredje lopp. Bra inledare utifrån nummer 7, Tushu Viff. Provar att ta sig förbi invändigen nummer 1, och Per Girl. Lyckas också med det. Sju Tushur vifter framme ut i andra spåret, och Per Girl. Fram via spåren 6 Duke of Meras. Nummer 1 och Per Girl på väg att ta över täten ur första sväng. Följt av nummer 7 Tushur Viff. De tredje nummer 10 Seek and Destroy. Upp till halvvarvet dit du kommer på kilometertiden 1:11,5. Snabb inledning, snabbt fram, nummer 9 Falcon Am, som är på väg fram upp utvändigt om nummer 1 och Per Girl. Andra ytter 6 Duke of Meras, tredje ytter 4 Aramis Amok, trea på innen 10 Seek and Destroy. Längre ner nummer 3 Order by Heaven, följt av nummer 5 Swimming Pool. Där bakom 8 You Are Amazing. Tätt duo ur svängen upp till 1000 meters passering. 1 och Per Girl, 9 och Falcon Am. De kommer till varvet på 1:15. Leder här med varvet kvar nummer 1 och Per Girl. 9 Falcon Am finns på utsidan. Ryggledaren nummer 7 Tushu Viff. Andra ytter 6 Duke of Meras, 3 på innen 10 Seek and Destroy. 3 ytter 4 Aramis Amok. Ute på den bortre långsidan, oförändrat, inga attacker kommer nerifrån. Vi har 1 och Per Girl i täten, 9 Falcon Am på utsidan. Ryggledaren är nummer 7 Tushu Viff. Provar nu via tredje, det gör nummer 4 Aramis Amok. Har med sig nummer 3 Order by Heaven. Det är när vi ska in här i den sista svängen med ett Au Pair Girl. Leder med 9 Falcon Am där på utsidan. I tredje nummer 4 Aramis Amok kvar bakom 3 Order by Heaven. Vi har på gång längre ner nummer 8 You Are Amazing.
Men de har en bit fram till ledande nummer ett då, Per Girl. Nio Falconam finns på utsidan och går i närkamp. Nio Falconam har skaffat sig övertag med 100 kvar. Ett då, Per Girl kan inte svara längre ut. Fyra är missamok. Kommer sista biten in mot mål med Fredrik Linder och Nio Falconam. Linder, två nummer fyra Aramis Amok och tre nummer ett Au Pair Girl. Ordningsföljden 9, 4 och 1. Falcon Am är uppförd av Anne Bladstock AB och ägs av Britt Ollas, Ulf Linn och Tina Hellström. Fredrik Linder tränar och körde till segern, segertiden 13:08. Och segerdefliering, det får vi av Falcon Am och Fredrik Linder.